Kai jisai pats nori pakeisti veiklą, kai, ja, kai kažkas sauna žmogus. Vat šiandien et bon, som fraksar agresivt, ar sobiter, skriker, oalt, när du vill förändra verksamheten. Det beror på att barnet är rädd. Det sätter jag elgesi todėl, kad vaikas bijo. Och det du behöver fundera på då, det är hur kan jag trygga det här barnet? Hur kan jag vara den yttre tryggheten som gör att barnet inte hamnar i den rädslan? Tu turi kaip suaugęs žmogus pagalvoti, ką aš galiu padaryti, kad išorinė aplinka jam būtų tokia saugi, kad jisai nepatektų į tą baimę. Duosiu pavyzdį. När jag hade också väldigt svårt för förändringar. Man taip pat būdavo labai sunku visi pasikeitimai. Så när min bror ville gå ut till exempel när vi var inne. Pavyzdžiui, mes būdavome viduje ir mano brolis norėdavo išeiti į lauką. Då passerade han förbi mig och sa att vi ska gå ut. Och så fick jag ett utbrott och så gick han och satte sig läst i andra änden. Jisai pradėdavo pro mane ir sakydavo, eisim į lauką. Ir tada man jie kildavo, žodžiu, isterijos priepolis ir jisai nuėdavo į kitą kampą ir rimdavo skaityti. Och när utbrottet hade gått över så gick han förbi en gång till. Om en liten stund går vi ut och så gick han vidare. Ir kai man tas priepolis praeidavo, tai jisai vėl praeidavo pro mane ir mes išeidavo į lauką. Och då fick jag ett lite mindre utbrott. Ir tada aš man kildavo šiek tiek mažiau priepolių. Tredje gången kom han med jackan och så sa han, släpp den och så sa han, ta på dig. Antrą kartą jau man mažesnis žodžiu priepolius, o trečią kartą jisai ateidavo, numesdavo mano paltuką ir sakydavo. Och så gick han undan och så väntade han tills jag hade gått en massa varv och gjort en massa olika ritualer som jag hade för mig och efter en stund så hade jag på mig jackan. Alltså handlade det om en gång eller om tre gånger det hela? Det hela var tre gånger. Alltså den tredje gången kom han med jackan och släppte den. Men det alltså under samma gång? Ja, det var inte samma tillfälle. Det var för att jag skulle följa med ut. Sako, ne, sako, čia tiesiog, čia viskas tuo pačiu metu vyksta, kad trečią kartą jau jisai tuo pačiu metu, žodžiu, praeidamas, numesdavo paltuką apsirengti, tada aš apsirengdavau ir mes išeidavome. O han visste, tai tog ungefär 10 minuter, en kvart, ibland 20 minuter, innan han kunde få med sig mig, men han fick alltid med sig mig. Jisai žinojo, kad jam išsivesti mane į lauką užtruks 10, 15, 20 minučių, bet jisai visada mane išsivestavo. Och det är så att när någonting förändras för fort eller som vi inte har hunnit att bearbeta, då får vi sådana reaktioner som ser ut som trots. Men det är inte trots, det är bara rädsla. Sako, jeigu kažkas vyksta per greitai, tai mes nespėjom to savyje apdoroti ir tai nėra maištas. Tai atrodo kaip maištas, bet iš tikrųjų tai yra baimė. O eftersom vi inte kan uttrycka rädsla på det sättet som människor kan, som är ihopkopplade inuti, så kommer det i form av aggression. Bet kadangi mes negalime išreikšti baimės taip, kaip normaliai funkcionuojantys žmonės, tai įgauna formą agresijos. Antingen aggression mot oss själva, eller mot andra, eller mot saker. Ir tai būna agresija nukreipta arba prieš mūsų pačius, arba prieš kitus, arba prieš daiktus. Det är ingenting som vi styr. Det kommer ifrån det jag kallar för autopilot. Tai nėra kažkas, ką mes valdome, tai ateina iš to, ką aš vadinu autopilotu. Alltså det skydds- och försvarssystem som alla människor har och som skickar in när någon känner sig hotad till livet, och det är det vi gör. Vi känner oss hotade till livet i såna situationer. Tai yra tokia savisaugos sistema, kuri įsijungia tada, kada mes pajuntame pavojų gyvybei. Kaip pratest tą patį klausimą ir temą, jau taikim, tais atvejais, kai vaikas matosi isterijoje šiuo metu priepolės, nu, taikim, tai yra baimė. Ar bandyt suprast, kad kas taip išgazino vaiką ir kažkaip tai su tuo susitvarkyt, ar tiesiog
patarimus, jau kaip reaguoti geriau, kai, kai tau neaišku, kas, kas išgalbėjo. Ir skamandrė, jie kėra, nebėjusiai racionų visperykų į protą. Skalbėt už to, kad iš apie kažko man įsresla, ar... Altså, det bästa du kan göra det är att du själv är trygg och nöjd och tillfreds inuti och bara väntar på att anfallet går över. Geriausia, ką tu gali padaryti, tai būti saugus ir patenkintas savo viduje ir palaukti, kol tas priepuolis praeis. Och sen upprepar du detsamma igen som gjorde att utbrottet bröt ut. Ir tada pakartoti tą patį. Patį iš esmės dėl ko prasidėjo tas priepolis. O tredje gången så brukar utbrottet vara väldigt mycket mindre. Ir trečią kartą tas priepolis bus gerokai mažesnis. Och då kommer det närmare att du kan genomföra det som du hade för avsikt. Ir tada tu galėsi, žodžiu, padaryti tą, ką norėjai. Det viktiga, det är två saker som är viktiga i det här. En sak är viktigt är att du bestämmer dig för vad du vill att du och det här barnet ska göra. Du delikai yra svarbus. Pirmiausia, tu nusprendi, ką tu nori, kad tas vaikas padarytų. Och sen flyttar du tillbaka in i dig själv och så tänker du, hur ska jag få med mig mitt barn på det? Tada tu nugrimsti į save ir paklausi, ką aš turiu padaryti, kad mano vaikas padarytų tai. Och det är det fokus du behöver ha hela tiden. Hur ska jag få med mig mitt barn på det jag vill att han eller hon och jag ska göra? Visą laiką turėti tą fokusą, visą laiką savęs klausti, ką aš turiu padaryti, kad ir vaikas darytų tą, ką aš noriu. Då är det minst laddningar och förväntningar och krav och sånt i atmosfären. Och då har du störst möjlighet att lyckas. Tada atmosferoje yra mažiausiai, žodžiu, įtampos, lūkesčių, reikalavimų, tada yra didžiausia tikimybė, kad tau pavyks. Det andra det är att om barnet gör sig själv skada. Bet kitas dalykas, jeigu vaikas pats save ima žaloti. Att du då inte blir rädd, utan bedömer hur skadligt det är det barnet gör. Svarbu, kad tu neišsigastum, bet įvertintum, kiek tai pavojinga yra vaikui. Alltså om det slår sig själv eller biter sig själv. Jeigu jisai save muša arba save kandžioja. Så är det i grunden inte farligt. Tai yra iš principo nepavojinga. Men om det tar till tillhygge så kan man ta ifrån det tillhygget. Tillhygge, vad är det? Ja, en spade eller en kniv eller vad det kan vara. Bet jeigu sako, jisai paima į rankas kažką, kažkokį įrankį, pavyzdžiui, peilį, tada reikia atimti. Och det är samma om barnet ger sig på något annat barn eller någon annan vuxen. Ir lygiai taip pat, jeigu vaikas šitai puola kitą vaiką arba kitą suaugusį. Att man noga bedömer farlighetsgraden innan man ingriper så att man inte överingriper. Žodžiu, dar prieš įsikišant reikia įvertinti pavojingumo lygmenį, kad tu, žodžiu, per, nu, nereikalingai neįsikištum. Sen får man liksom härda ut med att barn, framförallt innan 8-10 års åldern, har inte förmågan att tänka om. De är inte mogna för det, alltså fysiskt mogna för det. Framförallt inte autistiska barn. Vanliga barn de brukar bli mogna för det någonstans mellan 4 och 8 års ålder. Men autistiska barn är sällan mogna för att tänka om före 10 års ålder. Dar kitą dalyką reikia suprasti, kad toks vaikas nėra pajėgus apsigalvoti tol, kol nėra sulaukęs 90 metų. Normalus vaikas jisai apsigalvoti įgyja tą sugebėjimą tarp kokių 4-8 metų, bet autistiškas vaikas tik tai 10. Og det finns två saker som vi som autistiska är urdåliga på. Yra du dalykai, kurių mes autistiški žmonės visiškai nesugebame. Och som andra välutvecklade känslomässiga barn kan. Ką kiti normaliai besivystantis, žodžiu, jausmais besiremantis vaikai gali. De kan anpassa sig eller foga in sig i vad en vuxen vill. Jie gali prisitaikyti prie to, ko nori suaugusysis. Och de kan också samarbeta med en vuxen så att
man kan komma överens om vad man ska göra. Jie gali bendradarbiauti su suaugusiu, jie gali prieiti bendro sprendimo, ką daryti. Som autistisk så finns inte det smörjmedlet, så att säga. Varken för att foga in sig eller anpassa sig eller att samarbeta. Vad betyder foga in sig? Alltså, göra som den vuxna vill, alltså tycka om att göra som den vuxna vill. Det är skillnad mellan anpassning och att göra som att tycka om att göra det den vuxna vill. Sako, ko autistiškas vaikas nesugeba, tai jisai nesugeba prisitaikyti prie suaugusiojo arba daryti tai savo noro, ko suaugusis jis nori. Mhm. Mano Danija. Aš noriu apie tą patį paklausti, kad tai reiškia, kad mes galim palaukti iki tų 90 metų ir nieko nedaryti. Tas libetinas reikia daryti. Men det är det som fallet du inte behöver göra något till tio år. I en fråga och en annan fråga att kommer den här alltså kan vara. Jag tar vi tar en fråga i taget. Så kopierar jag som jag skulle tjata det sen. Det är inte det att det är så att det är nu det som är så att vi kan suga bet yra tai, kad žmonės dar neatėjo už gamą, tai kam tėdam samarbėtų ir kom dėl aldrį. Alltså, det beror på hur aktiv en annan människa gör precis det här som jag sa nyss. Att bestämma sig för vad man vill att det autistiska barnet ska göra. Och samtidigt flytta in i sig själv och tänka, och hur ska jag få med mig det autistiska barnet på det? Det är det som är det mest utvecklande för oss som autistiska barn istället för den vanliga känslomässiga utvecklingen där man kan leka sig fram till saker och ting. Jag sa att det är klart om att kiek suaugusis ir žmogus aktyviai daro tai, apie ką aš ką tik kalbėjau. Reiškia, nusprendžia, ką tiksliai norės padaryti ir visą laiką savęs klausia, kaip man šito pasiekti, kad vaikas norėtų šitą padaryti. Och det jag sa det är att det är ingen idé att förvänta sig att ett autistiskt barn kan samarbeta eller anpassa sig, utan det är du som vuxen som får se till att du får med dig barnet på det du anser att det barnet behöver göra. Sako, visiškai nėra prasmės tikėtis, kad vaikas ims bendradarbiauti arba prisitaikys. Tiesiog tu, kaip suaugęs žmogus, turi pasirūpinti, kad vaikas kartu pradėtų dalyvauti tame, ką tu manai, kad reikia daryti.